Jävlar. Han är fästa igen. Get away. Och då Ida mig. Helvete. Fuck no. Du missar. Jag kommer aldrig där. Både blocka hennes ulti. Ja, vi blir guld nu. Är ni beredda? I'm on my way boys, I'm on my way. Jävlar, hon är med. Kom fram. Wow. Hon är med. Lita inte på mig. Jag har henne grabbar, jag har henne. Slå dig själv. Oh my god. Jag ska döda henne med Queen. Ja. Jävlar, easy. Det där är riktigt boss 3, Niklas. The true boss 3.